För andra gången ikväll så är Flemming Jensen på väg mot vinnarcirkeln. Nu har han vunnit med See You Again i kvällens nionde race. Grattis! Ja, tack. Den här trodde du inte på. Nej, jag tror att 9 av 10 gånger så har loppet aldrig blivit som det blev. Han fick ju allt serverat, kan man säga. Och tempot var till hans, ja, till hans fördel också, så det blev ju helt perfekt. Mm, det bet väldigt bra när du tryckte till där på långsidan. Ja, det är klart. Så han har ju allt sparat och som sagt fått den fina ryck som han har gjort. Så var det lite att åka med. 2 vinster och sen tredje plats. Garden Angel, det var väl också bra? Jag tycker det. Hon fick ju en lite tuff inledning och kom till att sitta utvändigt resten av vägen. Jo, jag var väldigt nöjd faktiskt. Det blev en fin kväll. Absolut. Ses vi nästa lördag då? Ja, jag får hem och titta i proverna. Vi kommer nästa lördag. Härligt. Gats det där. 2 segrar ikväll. Ja, tack. Flemming Jensen som vinner 9:e loppet tillsammans med See You Again.